Om man tänker på det vi nu går igenom i form av att vi har ett krig i Europa, det trodde inte jag att jag skulle få uppleva. Utan vi som uppvuxna efter andra världskriget har ju haft en inriktning på allt som har skett runt omkring oss. Att krig ska det inte bli igen. Nu blev det krig i Europa. Och det sker i en tid efter att vi upplevt kanske den värsta hälsopåfrestningen i modern tid med pandemin. Med tiotusentals dödsoffer. Och sen om det inte hade varit nog så har vi den stora utmaningen med den långsiktiga existentiella frågan om klimatkrisen. Så att jag hade önskat att jag hade fel när jag säger att det är den mest dramatiska tid jag har upplevt. Jag hade gärna sett att det hade varit något tidigare tillfälle, men så är det inte. Hur påverkas då LKAB och den bransch där ni verkar, råvarubranschen, av det här kriget i Ukraina? Det är klart att vi kommer att påverkas av det. Och det jag är rädd för, det är att vi kommer att få en allmän nedgång i ekonomin som minskar investeringsaktiviteten. Och när den sänks, ja, då minskar efterfrågan på det som är samhällets skelett, exempelvis stål. Och när stålen viker efterfrågan, då får malmen också problem. Det är väldigt lätt att se att en sån utveckling kan komma att inträffa. Sen har en annan utveckling, och det är att skulle få ett snabbt fredsslut i Ukraina, en konstruktiv fred, där man ska börja på att bygga upp landet igen, då kommer vi att få en Marshallhjälp i Europa som vi inte har sett sedan andra världskriget, med enorm efterfrågan på investeringsvaror. Då kan spiralen gå åt det hållet. Men det är tyvärr nog så att det är det dystra perspektivet just nu som är det som är mest realistiskt. I den här diskussionen så diskuteras till exempel ett svenskt NATO-medlemskap. Vad skulle det betyda för LKAB om Sverige inlämmas i den alliansen? Det är viktigt för LKAB att vi i Sverige har en bred samstämmighet omkring vår säkerhetspolitiska linje. Det är mer en fråga om samhällsklimatet, vad vi verkar i för typ av gemenskap. Att LKAB skulle ha som företag ett isolerat intresse i den ena eller andra säkerhetspolitiska lösningen, det har jag svårt att se. Vad tycker du själv då? Ja, jag är inne i en fas där jag alltså följer debatt och diskussion, och det nu är mest angelägen om det är att man tar beslut om vår framtida säkerhet på ett sådant sätt så att alla de människor som är djupt engagerade i dessa frågor får en chans att sätta sig in i diskussionen och kanske också säga sin uppfattning. Det är väldigt viktigt. Låter lite osäker med andra ord. Ja, bara de som är väldigt tondöva är i det här läget tvärsäkra.